men varmt välkomna till sommarens, kan man ju säga, sista begivenhet här i NHL e-sportvärlden i Sverige. Det är SEC sommarsfinal mellan Svampen och Dizzylicious. Svampen och Dizzy som har byggt upp två lag här nu bara för att vi skulle ha någonting att titta på, och ikväll är det som sagt var final. Vi ska få ett avgörande. Så alla, det är bästa av fem. Så alla matcher ska spelas. Vi kommer göra en liten, ska vi säga, paus mellan match 3. Eller match, ja, innan, ja, mellan match 3 och 4 där. Så räkna ungefär på att 1, 2, 3 spelas med halvtimmes mellanrum. Startar alltså 20. Och sen har vi en kvarts rast. Kan ju vara skönt för deltagarna. Om det inte är så att någon av lagen förstås vinner i tre raka sträck, då blir det en tidig kväll. Men jag tror, om man ser på pappret här, att ja, den här den kommer att bli en spännande batalj mellan två lag som har, ja, det är nästan helsvenskt rakt igenom. Det är faktiskt Svampen som kör med lite norskt gästspel där via Mattias Gamer. Ja, här ser ni förresten femmorna med målisarna. Och vi kan väl börja på en gång och titta kanske på hur målisarna har spelat här nu under den här turneringen. Jag, ja, som ni ser, det är ganska så jämnt. Mr. Arton har väl lite bättre räddningsprocent än Kussan, men det är inte stor skillnad. Och släppta mål, ja, det är ju, vad heter det, mer eller mindre, vad ska jag kalla det för, lika där också. Tittar man på grundspel eller på slutspelet, så kanske Kussan har faktiskt lyft sig lite där. 1,8 under 2 släppta mål i genomsnitt. 2 shutouts i både grundspelet och i slutspelet för Mr. Anton, medan 3 i grundspelet för Kussan. Så att, ja, vi har ju två målvakter som briljerar. Jag vet att Svampen har sagt att när Kussan står, då kan vad som helst inte hända, eller så att det blir inga mål. Så han är som muren, så att de är väl lite oroliga för det. Men de har en bra målvakt i 35an där också, Svampen och kompani. Så att, nej, ja, det ska bli intressant att se hur målvaktsbataljen kommer att bli. Tittar vi på de som då försvarar målvakten lite grann framför, så har vi ju Melle då, som har hoppat in här faktiskt och gjorde ett liten, vad tur där, Svampen såg det. Jag hade inte sett det. Jag hade en helt annan laguppställning. Jag hade Jajken där på vänster flanken. Men nu är det Melle som kommer att hoppa in och tillsammans med Svampe få till en bra försvarslinje. Medan Tanninen och Dizzy, eller Dizzylicious, som kommer att vakta målet där framför Kussan. Så att, och ser vi då lite grann på hur de två paren har spelat, så ser vi ju faktiskt direkt här att i grundspelet så var det ju Svampe där som har 19 assist och Dizzy 20. Det här är ju två, ska vi säga, kaptenerna kan man väl säga då, som brukar berätta lite om hur de tycker och tänker i sina banor och vem man ska vara rädd för och inte. Så det var lite snack i korridorerna, men båda känns ödmjuka på något sätt, och det är väl inte någon som kanske tar någonting för givet, och det tror jag är ganska bra, för att det är som sagt var två jämna lag. Och ser man på några andra siffror där, så ja, i slutspelet så har inte varken Svampen eller Dizzy bidragit med några mål. Men backarna ska ju försvara sig, och det är det som är den viktigaste biten, tycker jag. Går vi vidare och tittar på centern, så, eller centrarna, så har vi då Jajken som flyttade upp från vänster position, backposition där, upp nu på centerplats, och sen har vi Svana. Samma sak där.
Något som är viktigt är ju face-off eller tekningarna, och ja, det är bra tekare båda två, över 50% i både grund- och slutspelet. En liten ska vi säga, gått över lite där på när det gäller assist och i grundspelet med, och poängen också faktiskt. 25 poäng lyckades Jäiken få ihop, medans Svana 36, och kanske där har vi någonting att se upp, att försvararna för Svamp ska se upp för Jäiken, eller väl Svana. Ja, Jäiken är väl dumt om de ser upp för, men ja, de kan ju se upp till honom. Och sen har vi då vingarna. Vi har Mattias Geimer och vi har Antonio Mannen som nu är där uppe. Och vi har Anton och Bracksjö som ligger på för vänster samt höger i Dizzys lag. Och vi ser ju också där att ja, det är väl ganska så jämnt. Jag ska säga, 46 mål från Anton där i grundspelet är ju den bästa målgöraren i den här turneringen och den här uppställningen i finalen. Men vi har ju 31 från Antonio Mannen så att, och 24 från Mattias Geimer. Bara 14 från Bracksjö. Han har kanske inte har spelat lika många matcher heller. Jag har inte Mattias Geimer gjort, så att det har varit lite det. Vad ska vi säga, den här tabellen är, haltar lite. Ser vi då på hur deras väg till så att säga finalen var, så mötte ju Svamplaget Stenborg i kvartfinalen, vann med 2-1. Sen gick de vidare och träffade, eller mötte lagmässigt, samma sak där, 2-1. Och så sitter vi på hur Dizzy kom till där i kvartfinalen, mötte de Stikovic, vann också 2-1. Och sen två raka mot Ruki Ljamovic, så att ganska jämn resa i för de här lagen också. Och ja, vi har ju en blandning av moderklubbar kan man ju säga. Det är väl inte någon som har egentligen startat på samma ställe och det är kvar nu, men jag vet, kan ju tänka på vad heter det, Svampen då, som kanske man mest tänker på när man var med Leksand där, kom i final mot Färjestad i ESHL som man själv var och tittade på. Det var en härlig begivenhet. Synd att ESL lades ner faktiskt. Jag tycker den gav någonting här i Sverige, men det tyckte inte de. Så att vi får se om den kanske lever upp i höst igen. Vem vet. Man kan ju alltid hoppas. Ja. Publiken börjar samla sig, ser jag här. Det är en blandning på vem man håller. Och det är bra. Så att alla får känna att de är uppskattade när det gäller lagen där. Så att ja. Och som sagt var, det här är väl nu, kan man säga, slutklämmen i e-sportshockeyns värld. Så får vi hoppas snart att det kommer en ny version. Ska väl göra det. Jag brukar göra det varje år. Jag har inte hört så mycket, men det brukar inte vara som de gör så mycket reklam och basunerar ut någonting. Man får stå där och undra vad är det som händer. Så att det kanske, ja, vi får se. Vi får veta någonting nästa vecka. Men som sagt var, det finns lite liv kvar och ja, finalen nu är väl som sagt var den sista. Sen om det är någon som orkar göra en annan turnering, vem vet. Men jag tror att man börjar väl tröttna lite kanske på den här versionen. Ja, 5 minuter kvar. 5 minuter kvar. Vad kan vi berätta mer? Ja, det är... ja... När man tittade lite på statistik och lite hur lagmedlemmarna fanns med här i Gamer, Sports Gamer, så var jag lite fundersam faktiskt här till Svana. Som det såg att man började i Chiefs HC men hade en did not finish. Så man undrar liksom vad hände där. Men så därför brukar jag säga att han är väl Almtuna e-sports moderklubb då på det sättet. Men ja. Det får Svana berätta någon gång sen över en öl eller 7. Men.
många klubbar har de gått igenom, de kära lagmedlemmarna. Jag orkar inte läsa upp allihopa här, annars hade man hållit på flera timmar faktiskt. Men ja, men det är ju så. Man flyttar på sig, man vill ju känna att man tycker att man passar eller passar inte. Spelstilar och gud vet allting. Ja, det är mycket med det heliga faktiskt. Så att, ja, det går inte att säga hur allting är för alla. Jag ser nu här att man börjar förbereda sig då, därför jag gjorde en liten snygg konstpaus här så att man förbereder. Ja, det är så, i och med att svamplaget är högsidat så startar de hemma. Så att vi kommer att byta mellan hemma och borta även i sändningarna, så att ni kommer att få hemma som går nerifrån och upp. Om allting går och vill och byxorna håller och allt det där. Men som sagt var, vi har någon minut kvar innan sändning. Jag ska se till att allting är klart här i studion. Att alla lag och sändningar och allting är med. Men som sagt var, stanna kvar. Rör inte på er, för vi kommer nu i alla fall en och en halv timme minst få ett spännande äventyr här i finalen i SEC sommar 2024, sommarkuppen, som kommer att bli någonting utöver det vanliga, det kan jag lova er. Och bästa av fem är det, allting ska avgöras. Vi kommer ha en paus mellan match 3 och 4, bara 15 minuter, men vi säger väl att 20:30, 21, 21:30 till 21:45 då, så har vi en liten paus. Om det är så att det är inte avgjort, för det kan ju faktiskt vara så att det tar slut efter tre matcher. Beroende på hur bra lagen spelar. Men jag hoppas på en spännande och jämn turnering. Men som sagt var, stanna kvar. Rör inte skärmen eller mobilen eller vad ni nu tittar på. Flacken och Svamp och Dizzylicious kommer snart att drabbas samman. Ja, jag kommer inte drabbas samman. Jag kommer se till att drabanterna drabbas samman. Och att ni får en trevlig kväll. Så vi hörs alldeles strax. Ja, då är flacken tillbaka, men kombatanterna, ja,
har inte startat ännu. Men för alla nytillkomna tittare, välkomna. Se att det är några stycken här som börjar. Som inte har så mycket att göra ikväll. En så här en härlig söndagkväll. Och var inte bättre då att få se en fantastisk final här nu i sommarkuppen. Mellan Svamp och Dizzylicious. Och ni ser laguppställningen där. Vi har Mr. Anton i mål när vi pratar Svamplaget. Melle och Svamp som vänster-högerback. Jajken har flyttat upp ett snäpp nu. Center Mattias Gamer och Antonio Mannen flankerar honom. Och i Dizzys lag så har vi Kussan i mål. Lite kanske av en favorit vad jag förstått. Tanninen och Dizzy som sagt var håller ställningarna och försvarar Kussan så gott de kan. Medan de har Svana, Anton och Braksjö som försöker ta sig fram och förbi Mr. Anton. Ja, inte kanske de personligen, men pucken i alla fall ska in i målet. Och, men som sagt, vad jag ser ingen aktivitet utanför omklädningsrummet ännu. Det verkar som att man har lite någon försening. Jag vet inte, jag har inte fått från spelarhåll något sånt. Nu så verkar det som att Dizzy och gänget är med. Då är det bara för Svamp och company att hitta nyckeln så att de kommer ut ur omklädningsrummet. Och så har vi match nu alldeles strax. Och där kommer de ut nu, båda lagen. Vi har Svamp mot Dizzylicious som ska nu visa var skåpet ska stå. Bäst av fem är det alltså. Och ja, här har vi laget. Här har vi alla nu färdiga. Och hur ska det här gå? Hur ska det här gå? Det vet vi snart. Inom, ja, det kan ju ta så mycket som 2,5 timme om det blir så drygt. Eller så är det slut inom 1,5 ungefär. För det som sagt var bäst av fem och vinner man 3 matcher idag, ja, då är kuppen klar. Men där har vi Svamps hemma arena. Sprudlande. Och vi ser här nu bortalaget Dizzy i någonting vitröt mot Svampens neonblå lila. Nej, jag ska inte gå in på färgerna för mycket för då blir det bara jobbigt. Så där, domaren på plats, spelarna på plats. Då kör vi. Och det är Antonio Mannen som direkt går och han väntar inte på att liksom vi ska släppa pucken ens en gång utan han gör mål. Det var ja, snabbaste målet i turneringen kanske efter 20 sekunder så hittar Antonio Mannen bara ja, han är vad säger man? Han är som en skjuter ur en raket. Och Kussan har inte en suck i universum. Och vi får ett snabbt ledningsmål från Svamp-gänget. Som verkar ha bestämt sig för att vi kör hårt från början. Men jag tror faktiskt att det ser och gänget. De var nog lite tagna på sängen där. Så vi får vi se. Det var Svamp höll i pucken där. Antonio Mannen, våran målgörare. Går in, självbackar, hittar till Svampen som han var lite offside. Och det gillar inte Anton som ruffade till honom lite där. Ja, det är bra. Visar lite känslor här. Dizzy och gänget, de vill inte att det här ska bara ta slut så här. Kan vi se här vad Antonio Mann kan göra. Han försökte dribbla sig förbi men det gick inte så bra. Då ser vi Tanninen och Anton då till Braksjö. Braksjö som hittar till Dizzy. Dizzy droppassar. Det gick inte riktigt som det skulle. Svampen då kan han hitta på. Väntar och väntar. Hittar upp till Jajken. Jajken tar upp till kanten där. Men blir väl mottagen av Dizzy-gänget. Tar till med
kanske Dizzy himself. Men var Bracksjö där nu så här till Dizzy. Dizzy var meningen tillbaka till Bracksjö, men pucken kom till fel adress. Svamp på gänget då. Startar upp ett anfall där. Snygg djupledspassning till Antonio Mannen, men Tanninen var bra där med klubban, försökte hitta till Anton där, men det var, ja, var bra brutet. Och sen kommer Svamp på gänget där. Nej, de tappar eller blir av med pucken där. Det ser bra. Tanninen, Bracksjö till Svana som blir av med pucken igen, men han får tillbaka den, kommer in i zon, men Mattias Gamer och company stoppar upp bra där. Jajken då, kan han göra någonting? Nej, han tappar pucken. Och det är lite fram och tillbaka just nu. Man kommer ungefär till blå och sen så är det stopp. Ska vi se här nu om Dizzy och company kan göra någonting bakom mål här. Svanar, vir och vänder. Och det är den går genom målgården. Jag tror inte att Mr. Arton visste riktigt var den där pucken var. En kontringsmöjlighet här, Jajken, Tonjomannen som efter 20 sekunder sköt in första målet för Svamp. Eller där, sen var det Svampen här nu då, till Jajken. Nästan offside-varning, men det var ju inte. Ska vi se här nu om Dizzy kan, de kan göra någonting då. Det kan de inte, utan det är Svamp. Laget som försöker någonting med Svampen i spetsen. Jajken upp till Antonio Mannen, försökte igen där, men nu har de lärt sig det tror jag, Dizzylicious. De vet om att Antonio Mannen är farlig där i mitten och stryper allting. Ja, bra försök där nu. Och sen en puck som jag tror går till icing, vilket gör att vi får första pausen här. Nedsläpp i Svamp. Zonen. Eller svampskogen kanske man ska säga. Ja. Vunnen teckning av Dizzylicious. Ska vi se här nu om man kan göra det. Oh, det är ett fantastiskt passning som var till jag tror att det var Arton där va. Men Mr. Arton stod i vägen och gjorde en suverän benparad. Ska vi se här, Arton igen, eller Anton igen menar jag. Och Antonio Mannen Bröta går in, kommer in där. Letar efter Mattias Gamer som han missade pucken där. Så Anton och Svana upp där till Bracksjö som är... Ja, han blev väl omhändertagen. Då är det Svamp som ska försöka bygga upp ett anfall igen. Försökte... Se på där i mitten där till Antonio Mannen. Antonio Mannen får den där istället på kanten. Går in. Han får till ett skott. Kussan bara skickar den åt sidan. Dizzy till Tanninen. Till Bracksjö som hittar till Svana. Svana går fram. Han skjuter och det är en räddning igen av Mr. Arton. Som har fått visa nu här helt plötsligt att han är en målvakt att lita på. Stått i vägen för två rejält bra, riktigt bra skott. Ett som var otroligt bra benparad där. Och även om första delen av perioden var väl Svamp och companys med det här tidiga målet också från Antonio Mannen, så kom Dizzylicious tillbaka här och nu tror jag att man i alla fall kom ikapp lite i skottstatistiken. Ska bli intressant att se vad vi hamnar där sen. Kanske ett övertag för Svamp. Jag tror inte det, för att de hade sina chanser. Nej, precis. Det är två. De behövde bara ett skott, för att, eller två skott. Det ena gick i. Det var första skottet skulle jag säga. Och sen kom Dizzylicious och de tillbaka mot andra delen av perioden och fick till tre skott. Men Svampens målvakt stod i vägen. Där ser vi en av de där benparaderna. Ja, det där skottet som inte var så mycket till skott var det andra för Svampen och gänget. Men så är det. Men det är inte skotten som man räknar, utan det är målen. Och Svamp leder 1-0 mot Dizzylicious och vi startar andra perioden. Och det är vunnen teckning där av Dizzylicious, men Svamp kom tillbaka. Och där har vi Svampen himself. Så.
försöker man hitta där mellan Melle och Svampe. Sen är Antonio Mannen igen där, farligt där i mitten. Eller var det Jajken förresten? Förlåt. Det där var Jajken som försökte sig på en Antonio Mannen-variant, nummer 93. Och sen har vi en teckning här nu. Lugna ner spelet lite. Ja, Dizzylicious har varit farlig här nu sista tiden. Så att en kvittering är nära. Där tappar man bort pucken. Se om Anton kan hitta på någonting. Ja, man börjar från början igen. Räcksjö försök hitta på någonting. Man står upp bra där, Svampen och gänget. Det är Bracksjö som går in till... Ja, det var Anton där. Han har varit farlig där. Han hade bytt kant och försökte bakom mål och göra en liten köksvägen-variant. Och här har vi kanske en... Nej, domaren håller ner armen. Det skulle bli en tripping här. Ska vi se, Antonio Mannen och Jajken i samarbete. Men Svana bryter det bra, så kanske vi kan få en kontring här från Dizzylicious. Tanninen och Bracksjö. Bracksjö kommer inte förbi. Vi har en mur i Matthews. Ska vi se nu här då? Nej, det är bra försvarsspel just nu från Svamp och Company. Svamp då, vad kan han hitta på? Han går upp till... Ja, pucken försvann, typ. Eller det blev en... kunde ha varit en offside där, tror jag. Då är det Dizzylicious och Company som försöker sig på ett anfall, men Antonio Mannen bryter bra och kanske kan få till en kontring. Han går in själv. Modigt, men blir stoppad där nu. Två mot en. Dizzy, ja, blir bra avväpnad där av Jajken. Och sen är det en kontring, men Tanninen är bra och bryter tillbaka. Bra backar i båda lagen. Man får inte till så mycket spel. Oh, en styrningsmöjlighet som missar. Jag tror inte såg så mycket den här pucken, men han tar den i alla fall och han håller i pucken för att lugna ner spelet lite. Ja, det har varit lite mer Dizzylicious här nu sista tiden. Så att 1-1 är nog närmare här nu, men ja, det måste bli ett mål också. Men nu ska se, Antonio Mannen bryter det bra där. Går upp till var det Mattias Gamer. Men Anton har det nu. Anton håller i den. Anton snurrar och försökte hitta... Försökte väl hitta till Svana där. Svana har varit lite tyst här. Håller sig i bakgrunden. Ska vi se vad Jajken och Company kan hitta på då. Jajken försökte valla in där. Kom fram, men Anton bröt den också och försöker sig på nu här en... variant här. Svana då. Nej, tappar pucken vid blå. Och Jajken går upp, skjuter. Ja, såg inte den som träffar målet, men det var en lätt räddning för kussen. Svampen då. Svampen skjuter. En täcks av spelare och flyger upp som en souvenir. Och vi har avblåsning till vänster om kussen. Nej, till höger faktiskt. Ser man. Domarna gör allt för att jag ska bli förvirrad. Av en teckning av Svana var det väl. Så är en puck som... Nej, den gick inte till icing. Det har lugnat ner sig lite. Man spelar lite avvaktande. Dizzylicious spelar nog lite mera på. Och fram och har lite möjligheter att göra någonting. Men det händer riktigt inte någonting. Det känns aldrig riktigt farligt. Och jag tror inte, nu ska jag säga Antonio Mannen då. Antonio Mannen håller i, skjuter. Ja, jag vet inte om det kan kallas ett skott. Det blev någonting i alla fall. Bracksjö då försöker valla in sig. Det går inte så bra. Melle är där. Försöker hitta Svamp. Svamp hinner han? Nej, det gör han inte. Ja, vad jag tänkte säga där, att man leder ju Svamp och Company här med 1-0. Men jag tror inte man spelar på försvar för 1-0. Det är inte en stor ledning. Inte en säker ledning heller. Men just nu känns det lite som att det är lite avvaktande. Ska vi se här då. Ja, tappar man direkt på blå. Svana då, kan han hitta på någonting då? Eller, nej, vi bryter direkt. Ja, Anton där. Svana. Till Anton, ja, räddning. Och det är Mr. Arton här i Svampens lag som har visat nu här sista tiden hur bra han är. Och räddat Svamp och gänget här. Antal gånger här nu från ett mål. Ska vi se, sista anfallet här kanske. Skott och det är bra räddning igen. Han håller i den pucken i Stranton. Vi får en teckning här, 2,7 sekunder kvar i andra perioden. Ja, match nummer 1
minuter. Andra perioden snart till sin ända. Det står 1-0 till Svamp och kompani. I en väldigt jämn match där Svamp laget med Antonio mannen gjorde första målet efter 20 sekunder i första perioden. Sen har det varit Isilicious och company som har hållit show här och liksom försökt att få till en kvittering. Men vi har en Mr. Arton i Svamps mål som säger nej. Här ska inte några mål släppas in. Och vi har 6-3 nu i skott. Det var 3-2 i första, så alltså 3 skott till för Dizzy. Och ett skott bara för Svamp. Gussan har haft det ganska så lugnt. Men, det är en period kvar. Hur ska det här gå? Ska matchen avgöras på ett mål som gjordes efter 20 sekunder i första perioden? Sen har det inte hänt, i alla fall målmässigt, någonting. Men det har ju hänt saker i matchen i alla fall. Inte så jättemycket skott. 6-3. 9 skott totalt efter 2 spelade perioder. Nja, inte direkt målkalas på det sättet. Mycket såna här där man kommer över blå, bryter direkt. Nu ska vi se här nu om Mattias kompani kan göra någonting. Mattias håller i den här. Han snurrar, hittar till Jajken. Jajken håller i den också. Försöker hitta tillbaka till Mattias, men Svana bryter där. Den går in där till Bracke. Bracke hittar till Anton som försökte komma in. Men det är det här som händer för båda lagen. De kommer i neutral zon, kommer försöka komma över blå men blir stoppade på en gång. Här kanske någonting händer lite med backar och allting står upp bra. Disilicious och kompani nu då, kommer upp här nu. Bracksjö försöker sig på, han hittar, kommer in, han svänger, håller i tillbaka, bakom är det Svana som är där och nej. Och Anton som var bakom målet, men det hände ändå ingenting. Och så får Tannvinen och Dizzy börja från början igen. Bracke då till Svavona som hittar till Tannvinen. Tannvinen tar sig in men kommer inte längre, så är det en kontingsmöjlighet. Antonio mannen, han är snabb. Antonio går, har han hade ju Mattias där på vänster sida, men så vänder spelet igen och Anton då försöker sig komma in, men nej, Svampen står i vägen och sen kommer passningen till Bracke istället som hittar. Ska vi se, är det Anton som snurrar eller är det, ser så lika ut där i. Där är skott från Anton i alla fall tror jag och nej, det var Svana som sköt, förlåt. De byter ju position där så man vet inte vem som är vem. Svana är där i alla fall, men det var en räddning igen av Mr. Arton som han har gjort, han har verkligen sett till att Svamp och kompani har ledningen fortfarande. Det har funnits möjligheter för Disilicious att göra kvitteringsmål. Ska vi se här nu då, det händer någonting. Han fintar. Det är helt otroligt. Det är Anton som fintar sig, nästan promenerar in i mål. Men lyckas inte få puckuslingen i mål. Hamnar på sidan istället. Och ja, det var nära 1-1. Och andra halvan av tredje perioden är vi inne i nu här. Det är fortfarande 1-0. Och Disilicious och company har alltså försökt nu att mer eller mindre sen halvan av första perioden få till en kvittering. Men vi har en målvakt som står i vägen. Vi har backar som bryter och det är inte lätt. Ja, det verkar som att det är ett mål som är på menyn här då alltså. Målfattigt så det förslår. I alla fall i den här första matchen. Ska jag se här nu vad Mattias kan göra. Han fintar och han kommer in och han gör 2-0. Han lyssnade inte på mig alls där. Vadå målfattigt? Här ska vi inte... Här ska publiken få valuta för sina pengar. Och han drämmer in 2-0. Vackert, så du förslår. Fintar genom hela försvaret. Får jag lov? Tack för kaffet. Och sen pang! Otagbart för Kussan som inte haft sådär jättemycket att göra heller. Och här, ja, 2-0. 7 minuter kvar i tredje. Efter att Disilicious och company har försökt att kvittera så känns det lite som en halv spik i kistan i alla fall. Men ja, jag har sett mycket saker. Mycket kan hända. Ska vi se här nu, Svana Anton då. Får en liten kondismiljö. Svana
får fram den, hittar till Anton som passar, han passar tillbaka till Anton och vi har en reducering. Svana vackert, osjälviskt, passar bakom ryggen och helt plötsligt så har vi två snabba mål efter att det inte har hänt någonting sedan 20 sekunder in i första perioden. Och 2-1. Och nu ska vi se, Anton och kompani igen då. Vad kan de göra? Bracksjö, skott, missar Anton, räddar. Och helt plötsligt så blev den här målfattiga matchen en riktig målkavalkad helt plötsligt. Och nu ska vi se, 4 minuter. Och Disilicious jagar återigen en kvittering. Ska vi se vad Mattias gör där. Mattias hittar till Antonio-mannen. Antonio skjuter. Bra räddning av Kussan, var kanske inte så svårt. Disilicious då hittar. Tanninen försökte hitta till Svana, tror jag det var. Nej, det var Anton, förlåt. Och sen Puck som går bakom mål. Melle till Antonio-mannen. Antonio-mannen har ju Mattias där. Men Dizzy och kompani kör över honom. Ska vi se nu då? En liten kontringsmöjlighet. Ah, då vet jag inte riktigt vad som hände där. Svana, blev han inputtad eller trodde han att pucken hade checkat raketbränsle, för han var väldigt tidigt inne i zon. Det blev offside. En minut snart bara kvar av matchen. Det står 2-1 i Svamp. Och det blev 1-2-0 och sen 1-2 i tät följd. Nu ska vi se. Skott utanför. Bra försök. Svampen håller in till Antonio-mannen som också håller in. Snurrar runt till Mattias som försöker hitta tillbaka till Antonio. Vissilicious till Tallinen. Tallinen till Svana. Svana till Anton. Anton hittar till Bracksjö. Bracksjö går in. Droppar sig till Dizzy. Dizzy till Bracksjö. Bracksjö till... Och sen är det... Oh, det är en jättemöjlighet för Anton där som på direkt skott försökte få in pucken och det var inte långt ifrån att den där åkte in. Och ja, det var nära. 20 sekunder snart kvar. Svampen får tag i pucken och tar ut den, får tiden att gå. Antonio-mannen, han blir av med den. Disilicious till Svana. Svana nu, här sista möjligheten för Disilicious och kompani. En puck som, den gick inte i rätt adress och den... Vi får starta om från början igen, Disilicious och gänget där. Nu ska vi se då, Anton igen då. Anton kommer in. Anton här, sista försöket. Dizzy håller i den, skjuter, styrningsförsök. Mr. Anton håller i den, 4,7 sekunder kvar. Ja, fortfarande en chans här, vinna tekning och direktskott. Och ja, det är inte över förrän den tjocka tanten har sjungit klart. Som min kollega Fyrum brukar säga. Och där tror jag att matchen är över och vi har 2-1 till slut blev det till Svamp och hans lag mot ett Disilicious som, ja, men de kämpade tappert. De fick ju ett mål där väldigt tidigt mot sig där Antonio-mannen bara rasade in efter 20 sekunder och gjorde 1-0 och sen höll det sig så i ungefär 3 eller 2 perioder in i sista perioden och sen helt plötsligt så vet jag inte vad som hände. Så kom det 2 snabba mål, 1 till vardera lag. Men Svamplaget drog det längsta strået i den här snårskogen som var av svampar och allt möjligt för Disilicious. De kom inte igenom alltid hela tiden, men de försökte och ja, det blev till slut 11-5 i skott till Disilicious. Sköt som galningar och det var inte lätt för Mr. Anton alltid, men han stod pall och stod trycket, vilket gjorde att jag skulle nog säga så här, mycket tack vare svamplagets målis som gjorde att resultatet blev som det blev. 2-1 alltså och 1-0 nu i matcher, liten fördel till svamplaget. Annars blev det ju ganska jämnt i allting annat. Passningsprocent båda under 80%. Ja, 76 och 79, så det är väl helt okej. Ja, det var nervös kanske, en liten första tillställning så här nu söndag kväll.
Båda lagen vill ju mycket och ja, så därför det här första målet kanske som sagt var Disillusions. De var inte riktigt vakna när det gäller försvaret riktigt. Antonio Mannen bara rusade rakt igenom och lyckades få in 1-0 och det var på rekordtid 20 sekunder. Ja, så är det. Vi har snart start på match nummer två. Då är det Disillusions-laget som kommer att spela hemma. Så då ser vi dem nerifrån och upp. Vad kan då Disillusions och company göra för att vända på den här steken? Ja, det är som jag sa. Båda lagen spelade väldigt bra på blå. Höll tätt där. Man kom över och tappade pucken ganska omgående. Sen hade de som sagt var i svamplag den här Mr. Arton i mål som tog det mesta. Han släppte in ett av 11 skott. Kussan gjorde det bra ifrån sig också. Kanske var lite snöpligt att släppa in ett mål efter bara 20 sekunder på första skottet. Men en fri Antonio-mannen är inte lätt att handskas direkt. Så att kanske får Disillusions tänka på mer att inte gå med pucken så mycket som att försöka slänga in pucken djupt och jobba bakom mål lite mer. Vet inte riktigt om det är en taktik de brukar spela, men kände som sagt var båda lagen borde nästan testa den varianten, för man stod upp väldigt mycket på blå linjen och väldigt bra från båda sidorna och det gjorde att det blev svårt för forwarderna att överhuvudtaget göra någonting. Det blev mest att pucken flög fram och tillbaka. Men nu vet ju Dizzy och gänget där. Man försöker gå in från svampsida att passa i mitten som man såg mycket där Antonio-mannen. Även Jaiken var där och sniffade lite, men då lärde man sig att den vägen, ja, den ska de inte ta. Men det är en styrka de har att man kan liksom få den här långpassen rakt in som en liten och bara torped rakt igenom och sen är det nästan fritt fram. Och ja, backarna och jag kan inte säga att de gjorde något dåligt jobb från någon sida heller. De spelar upp bra där. Så att det är väl mer som sagt var släpp sargen tänkte jag säga. Men antingen får man ta som med svampen, de körde mycket i mitten, eller så får man droppassa och försöka gå in djupt och börja spela bakom mål istället. Och nu ser jag att man är på väg in från omklädningsrummet. Och som sagt var, nu är match nummer två här nu. Vi har Disillusions som spelar hemma och de kommer att möta ett svamplag här nu. Jag hoppas verkligen inte att de har samma färger som, nej, det måste ha varit något, blir något fel i grafiken där. De har exakt samma logga och allting. Det blir lite svårt att hålla reda på om det ska vara en röd och en rosa. Ja, det är det alltså. Ja. Den här illrosa svampfärgen. Ja, den är ju verkligen svider ju i ögonen med sådana här lite mera sköna röda varianten kanske. Ja. Ja, det blir intressant att se här hur man ska hålla reda på de här nu fram och tillbaka. Ganska så lika i färgerna. Ja, hur som helst. Vi sätter igång den här match nummer två. Och det är nu Dizzy och company i röd-blå eller röd-svarta är det förstås, som går till anfall på en gång här nu. Och ta sig in köksvägen var meningen, tyckte, vad heter det, Anton, men det gick inte utan det är Mattias då som kontrar. Släpper den där bak. Svampen snurrar, hittar till Antonio-mannen. Och ja, bra brutet där. Och det är Brackö som då istället försöker ta sig förbi, men det går inte, men han får tillbaka pucken och det går till Antonio-mannen. Nästan glider in i mål.
Men visst, Arton är där med benet och gör en kanonräddning. Och vi har nu en möjlighet för en kontring. Man håller i pucken, man håller i pucken. Vet inte riktigt vad man ska göra. Det är, ja, det är lite som förra matchen. Stannar upp där på blå. Men nu har i alla fall Disilicius lite där tiden. Och det är en fantastisk passning och ett skott. Kanske väntade en aning, en hundradel sekund för länge där. Som gjorde att Mr. Arton kunde sidoförflytta sig och var i vägen för pucken. Men farligaste möjligheterna just nu är från Disilicius sida. Ska vi se här nu vad Svamp och kompani kan göra. Vi har första utvisningen för kvällen. En interference som tyvärr... Ja, tyvärr. Det är Svana som hånar domaren och tycker att han inte alls gjorde något fel. Men det gjorde han. Han åkte in i motståndaren utan puck och då blir det interference. Så står det i regelboken. 2 minuter. Ska vi se vad Svamp och kompani kan göra i powerplay då. Börja med att han tar pucken och helt själva hitta. Oh, det var nära att den kom till Anton. Så blir det en kontring tillbaka här nu. Ska vi se om Svamplaget kan få till ett powerplay-uppställning här. Ja, till någonting där. Och sen har vi en... Oh, vi har... Släpp pucken då. Släpp pucken så ni får spela 5-3. Nej, man försöker ta ut målvakten. Jag vet inte vad målvakten är heller. Nej, man vill inte köra 5-3. Istället blir det... Ja, det blir 5-3. Slashing. Och det är Dizzy himself som... han är nog inte så nöjd. Inte så nöjd med det där. Kaptenen får sätta sig ner och vila. Och vi har nu 5-3 i någon minut. Nej, de hade kunnat haft det, men det är bara 29 sekunder kvar. Men det kanske räcker, ska vi se. Bra brutet där. Och så tappar man pucken. Och nu har Svamp och kompani möjligheten att ta ledningen här. Och sen flyger pucken all världens väg och Tallinen skjuter iväg den. Men det kommer in Antonio Mannen. Nu ska vi se om de kan få till ett powerplay här då. Antonio Mannen håller vid blå. Och det är, ja, det var ingenting där. Det är 5-4 nu en stund. 45 sekunder kvar. 2 utvisningar på raken här nu för Disilicius. Och sen är det, oh, vilken kanonräddning av Kussan. Om Mr. Arton gjorde sådana här räddningar. Och det går i stolpen. Kussan har problem men får tag i pucken och får hjälp av stolpen också. Och oj, oj, oj. Jajken får skottet på sig så han är lätt skadad här nu. Ta inte av riskriskorna för då får du aldrig på dem. Även om du är virtuell. Ja, var nära 1-0 där för Svamp och kompani. Men både Kussan och hans stolpe stod i vägen. Så en försök till en, ja, någonting vet jag inte, men man är nu fulltalig igen. Ja, 2 vassa chanser från Svamp och kompani som spelade 5-3 där en stund. Men står 0-0 fortfarande. Kussan gjorde en kanonbenparad. Och sen en stolpe gjorde en benparad där också. Så bara skickar man in den och det blir en icing. Ja, lätt frustrerade kanske där i Svampes lag att det lyckades få in pucken. Ja, det är 5-3 där i halv minut i alla fall. Men... powerplay i 3,5 minut. Ska vi se här nu vad Disilicius kunde hitta på. Ingenting. Antonio Mannen då går in. Men då får man inte stå. Jag vet inte om det var Mattias Gamer som stod där och blev inputtad. Men hur som helst, det är tekning i neutral zon. Ja, Disilicius började bra. Sen så tog de 2... kan kalla det dåliga utvisningar. Hade 3-5 där ett stund och en jättechans från Svamp att ta ledningen. Så ja, det är väl
rättvist att det står 0-0. Ska vi se här nu, Svamtar kan göra någonting. Ja, det är bra brutet där av Dizzy. Dizzy hittade till Anton som fick inte plats där. Så skott från Tanninen som stannade upp där. Och nu har vi Antoniemannen och kompani som kan ta en kontring. Nu här ska vi se Antoniemannen. Vad gör han då? Han snurrar runt. Ja, bra brutet. Lite rörigt här nu. Sen en passning som inte hittade rätt adress. Vi får en böljande match här fram och tillbaka. Ja, Tanninen bryter bra där. Hittar till Svanen. Svanen går in, men det är trångt. Jajken står i vägen, men Svanen får tillbaka den. Svanen, vad kan han göra? Hittar till... Han hittade till Bracksjö där som får till ett fantastiskt skott. Och Mr. Arton gör en kanonräddning. Om det nu är han som står i mål. Visst är det han som står i mål. Jag kan inte ha sagt fel varje gång. Ska vi se då? Nära och målisen är helt utanför. Bra, det är Nylander som står i mål. Som har gjort de här benparaderna. Där var det nära 1-0 till Dizzys gäng. 5,4 av första perioden. Det står 0-0 fortfarande. Det har varit målchanser för båda lagen. Farliga sådana. Men de har haft två målvakter som har gjort allt för att inte släppa in pucken. Ja, det är tajta matcher här nu som kan sluta hur som helst. Första matchen har vi ju spelat. Slutade 2-1. Var 1-0 länge för Svamp Company. Sen kom det två snabba mål. Det blev 2-0, men sen 1-2. Reducering och sen var det Dizzy Show ända in i kaklet. Men man lyckades inte att få in kvitteringspucken. Vilket gjorde att Svamp tog första matchen och leder som sagt var här med 1-0 i matcher. Bästa 5. Just nu står det 0-0. Vi väntar på period nummer 2. Där ser vi den fantastiska räddningen av Kussan. Som var... Ja, den var outstanding. Och ja, sen gjorde Mr. Arton en lika outstanding räddning i andra ändan. Och därför står det 0-0. Och vi startar period nummer 2. En match som, ja, som jag sa redan före start, att det här kommer bli jämnt. Skott här nu från Svamp och gänget, men det stod massa Dizzylicious spelare i vägen. Och nu är det lite rörigt i Dizzys försvarszon, men man lyckas till slut få ut den. Nu ska vi se, Tanninen då kan göra någonting. Tanninen hittar till Anton som... han får tillbaka den. Anton till... ja, jag vet inte vem det var till, men det var väl till Svana som blev av med pucken. Så det är Jajken kompani här nu som kan gå upp. Svampen försöker det här. Bra brutet av Bracksjö. Bracksjö håller i den, hittar till Svana. Svana kommer in. Får tillbaka pucken. Snurrar runt, skjuter, försöker närmsta stolpen. Men Mr. Arton, vana trogen, står i vägen. Lång och stor igen. Kanske är isare man ska försöka få göra mål på. Vi ser det där skott där direkt från Tanninens klubba till Anton, men Mr. Arton stod i vägen. Ska vi se, Antoniemannen då försökte hitta till, jag tror det var till Jajken. Så blir det en kontringsmöjlighet här nu. Svana med Mattias som bara blir överkörd av Antoniemannen. Jajken får upp tillbaka pucken, håller i den, går i neutral zon, hittar Antoniemannen och då var... ja, var det Mattias som var 7 mil inne redan där som blir offside. Så blir det lite gruff och lite gurgel och lite allt möjligt. Men det hör ju till. Men man får inte slåss i de här turneringarna. Kanske lika bra det. Ska vi se. Mattias då hittar till Svana. Tillbaka till Mattias som skjuter. Jag vet inte om man visste att han tog den där. Bracksjö då. Skjuter igen stolpen! Kussan har haft vännen stolpen på sin sida och nu fick Mr. Arton också stifta bekantskap med sin stolpe. Eller pucken fick det i alla fall. Och det är nära 1-0 här nu och det är...
De är som bålgetningar, Dizzylicious. Nu är det en kontringsmöjlighet här. Och det är Mattias Gamer och vi har en utvisning igen på en Dizzylicious-spelare. Och det är Svana som får sätta sig ner. Aj, aj, aj. Tredje utvisningen för ikväll och alla tre har tillfallit Dizzylicious gäng. Ypperlig möjlighet nu här för Svamp Company att ta ledningen. Vi ser om de kan få till någonting här. Svampen håller i pucken. Svampen går där till Antoniomannen, så är det väl Jajken bakom mål. Håller i den där, försöker titta tillbaka till Antoniomannen. Nej, Antoniomannen har den där. Hittar till Jajken. Jajken, visste inte vad han skulle göra. Vänta för länge. Och Anton kan bara skicka iväg den. Ja. När man får chanserna här nu med powerplay ska man ta dem. Ska vi se, det kan bli en kontring istället här nu för Dizzylicious. Pucken går bara bakom mål och det är Melle som startar om här nu till Antoniomannen som håller i den. Försökte hitta någon. Blev inte någon rätt adress där. Tannen tappar pucken. Antoniomannen tar tag i den, men då är Mattias där inne igen, håller på. Har han inte läst regelboken med offside? Eller är han så ivrig? Ja. Eller nu då, Antoniomannen, Jajken blir totalt överkörd av Tanninen. Tanninen upp till, tillbaka till Bracksjö. Bracksjö också mött av en välkomstmurskommitté. Ska vi se här, Mattias då, han kan komma in, han kommer in också. Snurrar runt, håller i den, håller i den, håller i den. Han är fulltalig i alla fall, han har nu varit en stund. Jajken går så här till Antoniomannen som försökte sig köksvägen. Bra räddning av Kussan. Svampen håller i den i anfallszonen. Det är Jajken. Försöker hitta ett skotttillfälle. Skjuter. Och i mål. Han letade och hittade till slut. Det var fullt framför Kussan som inte såg många millimeter. Träffade ribban eller stolpen in. Och ja, kanske inte jätterättvis. Men det har ju varit mycket Svamp och Company här, Company nu i sista delen här av andra perioden, mycket tack vare också att man hade ett powerplay som kanske inte gav så där jättemycket, men de försatte sig i anfallszonen då oftare och var bra spelat där av Svampen och la i den och hittade då också sen till Jajken som höll i, försökte hitta en bra skjutposition och gjorde det också. Och vi har som sagt var 1-0 till Svampen. 3:37 kvar av andra perioden. Just nu leder man 2-0 i matcher och är i rejält i förarsätet. Det är ju bästa fem. Skulle man vinna den här matchen, ja, då är det en uppförsbacke som heter duga. Men det är långt kvar. Vi har en hel period och 3 minuter den här också. Och en Mattias Gamer som vill göra någonting. Han försökte köksvägen. Stolpen och en Kussan i vägen. Nära 2-0. Nära 2-0. Nu ska vi se. Nu kommer Mattias in. Nej, Anton menar, förlåt. In där, men Svampen var i vägen. Obenhörligt mycket i vägen. Svana bryter bra där. Svana går, försökte gå in. Han kommer in nu. Svana hittar till Mattias, var det väl? Eller Anton. Blanda ihop de här två gröngörlingarna. Så blir det istället en chans för Svamp och gänget här nu. Utöka sin ledningsskott. Bra räddning av Kustan som han bestämmer hålla i sen. Hålla i pucken. Ja, kanske hålla i sig också. För det går fram och tillbaka här nu. Och det har varit väldigt mycket Svamp och Company den sista tiden. Och 1-0 också som sagt var, kom sent här i andra perioden. Det var som jag sa att det är ju långt kvar, det är hel period kvar, det står bara 1-0. Men just nu som sagt var leder Svamp och Company i matcher då, om det skulle sluta så här med 2-0. Och då blir det som sagt var en rejäl uppförsbacke. Men för att återigen citera min kära vän och kollega Fyrion, så ska man inte säga hej förrän tanterna sjunger klart. Oavsett storlek på tanten.
Får förresten apropå Fyrion gratulera, han har blivit pappa till en son. Grattis, grattis till han och hans fästmö. Kanske sitter där här nu och har sonen i famnen och tittar på hockey och bara visar upp att det här sonen som han antagligen kommer döpa till Jack förstås, eller vad annars. Eller Flack. Ja, vad vet jag. Ja, hur som helst. Grattis. Och ja, 1-0 efter två spelade perioder av andra matchen, och 1-0 står i matcher. Och båda till en fördel för svamplaget. Och nu Dizzy då i svart-röda dräkter, eller röd-svarta dräkter kanske man säger, har nu... ja, de har en uppgift som kanske är lite halvtuff, men de måste nog försöka få till en kvittering och kanske ett ledningsmål. För skulle den här matchen sluta med seger... Nu ska vi se, Svana då. Svana, han hittar... Vilken möjlighet och vilken räddning, tror jag, av Mr. Alton. Han var med på noterna där. Svana var ju så där att kvittera. Vad jag sa just innan, Svana... Man kan inte prata den här. Det går så, händer så mycket saker hela tiden. Ska vi se här. Ja, Svana igen. Och den, han försökte hitta in. Och pucken är på mållinjen alltså. Anton är helt utom sig. Jag vet inte riktigt hur ska man få in pucken bakom Mr. Alton. De har ju försökt här nu, Dizzylicious och company. Ja, bara några minuter i den här tredje perioden har det ju varit Dizzylicious för hela slanten. Och missar nu en till möjlighet här nu. Men ja, Melle var i vägen. Hittar till Mattias som nu en kontringsmöjlighet har, tror jag, Jajken där. Eller om det var Antonio Mannen. Men det blir en kontring istället för Dizzy som, ja, det är bra brutet av Mattias. Hittar inte någon från Svana som bryter tillbaka. Svana går, försöker komma in där. Ja, får tillbaka pucken. Blir det. Bra brutet. Man får från början igen. Tadden hittar till Svana. Svana nu. Svana har varit lite osynlig, sa jag, i förra matchen. Men nu är han helt plötsligt väldigt synlig. Pucken fastnar precis på mittcirkeln. Ska vi se nu. Svana då. Svana till Mattias som skjuter. Bracksjö. Men Mr. Alton bestämmer sig för att lugna ner spelet lite, för det är väldigt mycket Dizzylicious nu och väldigt nära 1-1. Ja, som jag sa, nu när det lugnar ner sig lite i 1, blir det 2-0 i matchen, så blir det en uppförsbacke rejält. Och nu måste man försöka få till en kvittering först för att sedan ta göra ledningsmål. Nu ska vi se här. Man kan göra det nu. Ah, står i vägen. Hur ska man få hål på Mr. Alton? Ah, man har lyckats få ett mål i alla fall förra matchen. Lite sent bara då, eftersom Svampen och gänget gjorde 2-0 innan det blev 1-2. Nu jagar man kvittering. Då blir det 1-1 här. Ja, då kommer allting här. Ska vi se. Nu då. Det är skott. Och det är räddning igen. Mr. Alton står i vägen för allt. Och Dizzylicious och company gör ju... Ja, de gör ju det mesta rätt, men de får inte in puckhuslingen. Bra brutet där och sen, synd. Anton bara undrar, varför passar du mig? Jag stod ju för fast i sargen. Så blev det icing istället. Ja, viktig teckning här nu för Dizzylicious-gänget att vinna. Det gör de inte. Det är Svamp-gänget som gör det. Melle som håller i pucken till Svamp. Svamp hittar till Antonio Mannen som snör runt och tillbaka till Svamp. Svamp beskjuter! Retur, men Dizzy var med och ställde runda. Ska vi se, Bracksjö då till Svana som hittar till Anton. Men ja, tillbaka till Svana. Svana till Bracksjö. Skott på täckande någon. Och sen är det rörigt framför mål här nu. Mr. Anton vet inte riktigt vad det är. Och det är en utvisning till här nu för vad heter det, Dizzy. Och det är puck som den studsar ju oturligt, men det var ju ett stundande powerplay här nu för Svamp och company. Det har ju varit kanske en akilleshäl här nu för Dizzylicious och gängen, att de har ju tagit flest utvisningar ikväll. Inga utvisningar i förra matchen, men i den här så har vi nu fjärde utvisningen, eller hade fjärde utvisningen, men den blev nu washouta, tänkte jag säga, för att
Man gjorde mål istället, vilket är ju värt ganska mycket. Och vi har 2-0. Och om uppförsbacken var en liten kulle, så är det ju mer en stort berg. Och det är skott utanför. Skott igen, inga konstigheter där. Antonio-mannen som tar pucken. Håller i den. Och just nu så är det Svamp och company som håller i taktpinnen. Och man kommer inte ens gå ut ur egen zon, Disselicio. Skott där, bra räddning av Kussen. Som, ja, han har gjort bra ifrån sig. Men Mr. Arton har gjort det lite bättre. Ska vi se då, Svanar. Skott och där. Vilken räddning, vilken tv-räddning av Mr. Arton. Han är i vägen och gör allting rätt ikväll. Det var lite Kussen som var favoritskap där. Nu har det vänt helt och hållet och det är, jag tror att pengarna är på Mr. Arton just nu. Så han har gjort, alltså han har gjort fantastiska räddningar. Nu då ska vi säga nej. Sen har backarna gjort ett bra jobb också. När man bara en, ja, jag vet inte. Desperat försök att få ut pucken. Ja, nu behöver inte Svamp. Laget vara desperata direkt. Den det ska nog tillfalla Disselicious istället. Bra vunnen teckning där, bra räddning igen, skott, räddning igen. Det går inte att få hål i Mr. Anton match nummer 2 här. Och sen så, ja, det där var kanske lite onödigt. Anton, han har varit så bra och tappade lite fattningen där. Och det här kanske är lite av Disselicious dilemma just nu, att ta för många utvisningar. Måste vara mer disciplinerade när det gäller den här biten. Och det här hjälper ju inte alls dem, utan tvärtom. Svamp och company gör istället 3-0. Och det är Antonio-mannen som slänger in pucken. Lite snöpligt tycker jag. 3-0. Och den här matchen skulle jag nog vilja säga har spikats igen. Ska vara, ja, man, allting kan ju hända. Det är 2 minuter kvar, men som den här matchen har varit så, nej, känns lite uppgivet. Och det här båda är ju gott för Svamp och gänget, för nu kommer de i så fall leda med 2-0 i matcher. Behöver alltså bara vinna en match till, medan Disselicious, ja, de är ju tvungna att vinna samtliga 3 nu här. Annars så tillfaller pokalen Svamp. Och där, titta, titta. Ja, liket lever, liket lever. Bracksjö, en backhand. Liten köksvägen variant. Och Mr. Arton får tyvärr inte hålla nollan. Det var ingenting jag inksade i alla fall. Annars är jag ganska duktig på det. Men ja, jag vet inte om det är mer som ett tröstmål, eller kan det här sätta fart på någonting? Ja, vem får vi se nu här? Ja, nu gör man ju allting framåt här nu och slänger upp puckarna i på må, får lite på chans. Det måste man ju göra. Nästan som man ska ta ut målvakten också, men kan jag se här nu. Ja, nej, det händer inte mycket. 20 sekunder. Det blir tufft att göra 2 mål på knappt 15 sekunder kvar här nu. Snart är vi ner 10. Ja, man står upp bra på blå igen. Ah, klubban går av. Det händer saker. Det händer saker. Det blir icing. Men det är ingen som vill ta den. Nej. Man har gett upp där. Kanske lika bra det. Vila upp sig till nästa match. Ja, Svamp och gänget befäster ledningen med ytterligare en seger och är nu en match närmare pokalen. Och en match som, ja, det hade mycket. Det var, började bra för gänget i Disselicious, men sen så var det Svamp och company som tog över och ja, mot andra halvan och slutet av matchen så blev det lite väl många utvisningar för Dizzy och gänget, vilket gjorde, eller ja, jag tror inte det förbättrade oddsen, det tror jag inte, tvärtom. Ja,
Jämnt var det ändå. Det blev ett mål för Disio-gänget. Ingen har än så länge hållit nollan. En nolla som var nära för Mr. Anton där i svampslag att hålla. Men det var Bracksjö där som med en lätt backhand förstörde de drömmarna. Men det blev en seger och den är väl viktig i sig. Ja, åker vi hem igen till svampskogen. Där vi ska snart spela match nummer 3. Och till nytillkomna tittare, om det nu finns sådana i den här tiden på natten nästan nu, kolsvart ute, så är det ju som sagt var bäst av 5 som gäller. Vi har precis avslutat match nummer 2 där svampgänget gick med seger. Och 3-1 blev den matchen. Förra matchen slutade också med en seger för svampgänget, däremot bara 2-1. Och då betyder det att Svamp och kompani behöver vinna en match till för att hissa pokalen. 12-18 eller 18-12 i Dissis favör, så det var, de vann skottstatistiken igen, men vad hjälper det? Det är en Mr. Anton i svampsmål där som är outstanding ikväll. Han har gjort det mesta rätt. Kussan har inte varit jättedålig han heller, ska jag säga. Han har inte haft lika mycket att göra i kassan, men ja, han har släppt in 5 puckar jämfört med Mr. Anton som har släppt in 2. Och som sagt var, nu väntar vi snart på match nummer 3 där svamparna är hemma i sin svampskog. Och nu måste de, ja, nu är det ju bara framåt som gäller för Dissilicious och gänget. Det är, finns ingenting att titta i backspegeln, så att detta gör ju att det öppnar väl säkert upp möjligheter för kontringar och så för svamparna, som båda lagen har egentligen spelat väldigt bra. Stått upp bra på blå, försvarat sig. Det som har kanske varit negativa då i Dissilicious spel i match 2, det var lite för många utvisningar. Det blev ju 4, men 5:e var ju där fast det blev ett mål då, så att 2 mål insläppta i powerplay kan man säga. Ja, när det är en så här målfattig match också, eller matcher som det har varit nu här, så är varje utvisning ödesdiger faktiskt. Även om det inte var så jättebra powerplay-spel i början där, när man hade 5-3 en stund svamp på gänget här. Men sen så lyckades de få till det lite bättre och sen trillade puckarna in. 3-1 som sagt var i match nummer 2. Men vi har varit en kul matchserie än så länge att titta på. Bra spel kanske. Snyggaste var väl Antonio Mannen som dribblade in sig. Gjorde det snyggaste målet, och sen har båda målisarna gjort några tv-räddningar, men Mr. Anton har väl gjort flest av dem. Och ja, vi väntar här som sagt var nu på match nummer 3. Det kanske är så att vad heter de? Dissilicious här behöver sitta ner och prata ihop sig lite. Ja. Sen var det väl, tycker jag, kanske lite rörigt med de här superrosa mot de röda tröjorna i förra matchen, att man har, det var ju de som passade ljusa ändå, så att det var, jag tyckte det blev, jag kunde i alla fall urskilja vilka som var vilka, men ibland kan det vara svårt att spela när två lag är snarlika i sina färger, så att ja. Ja, Kussan som spelat riktigt bra här nu i grundserien och i slutspelet var ju som sagt var lite favorittippad. Någonting säger mig att antingen har Anton tränat rejält hårt här inför finalen, eller så, ja, så har han alltid varit så här bra och bara hållit det lite dolt.
vad ska vi säga, han har invaggat fienden i falsk trygghet kanske. Men nog om det. Nu börjar herrarna hitta ut. Ja, nu kommer de ut. De är på väg in. Ska nu spela match nummer 3 i bäst av 5. Låter kanske lite tjatigt, men det är inte alltid man kommer ihåg allting. Och det ska avgöras ikväll också. 2-0 i matcher för Svamp och gänget. Vilket betyder att om nu hemma vinner de den här matchen också, då har de vunnit sommarkuppen 2024. Men vi har en kussan i vägen och ett antal spelare från Dizzylicious i vägen. Så att ja, ingenting är avgjort. Och nu är de in på väg in i Svampskogen. Och vi har de vitröda borta dräkten för Dizzylicious och så de här neonblå rosa Svamp, de förgiftade svamparna i sin hemmastass. Och domaren är färdig för att släppa pucken. Match nummer 3 är igång och nu är det Dizzylicious som ska full fart framåt. Och det är Dizzy som går nerifrån, eller uppifrån och ner, medan hemma laget Svamp är då förstås logiskt nog nerifrån och upp. Och det är lite handbollskänsla verkar som. Man låter alla känna på pucken. Och nu, typ 2,5 minut senare, så sätter man igång. Nej, man verkar känna på pucken lite här också. Nu, som sagt, var Svamp och gänget, de kan ju spela lite så här avslappnande, avvaktande. För att det är ju Dizzy och gänget som blir ju stressade då. De behöver ju vinna. De behöver vinna samtliga matcher nu här. Det är inte en lätt bedrift. Men inte omöjlig. Bra brutet där av Mattias som har... Ja, han hade Antonio-mannen helt fri som försöker sig under köksvägen, men ja, den gick inte riktigt som den skulle. Där istället nu Dizzylicious i Tanninen där hittat till Svana. Svana tar sig nästan hela vägen men blir överkörd av Melle som står upp bra där. Hittar till Mattias som hittar till Antonio-mannen. Antonio-mannen försökte väl ta sig in. Eller så letade han efter Jaiken som var lite... efter kälken där, så har vi istället Anton då. Anton försöker, han försökte någonting, han får tillbaka pucken, blir av med den och sen är det Antonio mannen som har den. En puck som inte går till någonting och Tanninen och gänget får börja från början, men då tappar man tappar pucken. Jag vet inte vem det var som tappade pucken där. Var det Anton? Nej, vad heter det? Ja, det kan ha varit Anton som tappade pucken och det var, blev livsfarligt. Kussan fick göra en benparad som hette duga. Det är Antonio-mannen här igen nu då. Skjuter och det är styrning och det är mål. Det är mål. Styrning av Mattias som står där han ska stå. Och styr in 1-0 tidigt här nu i match nummer 3. Och nu, mina damer och herrar, finns säkert några damer i alla fall, så är det uppförsbacke alla Sälen. Jag vet inte hur många uppförsbackar de har. Det är väl mest nerför där. Ja, det här var ett viktigt mål för Svamp och gänget som nu kan spela kanske ännu mer avslappnat. Men Dizzy och de behöver göra någonting här nu. Och det är, de får inte vänta för länge. Det är nog bra om de kan försöka få en till en kvittering här redan i första perioden. Det är ju 7 minuter kvar av den. Det var lite slarvigt spel där också när man tappade pucken för, som då föranledde lite kanske till det här målet. Ska vi se här nu, Tanninen då. Nej, han tappar pucken, han får skynda sig tillbaka, back som han är.
Jajken och Mölle snurrar runt i egen zon. Man tar det väldigt lugnt här nu, Svamp på gänget där. De har inte bråttom. Mattias bara skickar in den. Tonymannen tar den till Jajken. Jajken tillbaka till, ja det var meningen kanske, till Mattias. Så är Tannen istället då som håller i. Hittar till Dizzy. Dizzy till svaret. Tillbaka till Tannen. Tannen tillbaka till Dizzy eller till... Ja, den hamnade hos Mattias som försökte hitta till Antoniomannen. Antoniomannen får den där istället. Jajken tar den och Jajken hittar till Svampen. Svampen håller in. Svampen till Jajken. Jajken tillbaka till Antoniomannen. Antoniomannen, ja, han hittar den till Mattias. Mattias bakom där, utsidan av stolpen. Jajken snurrar runt där. Blir av med pucken. Möjlighet nu här för Dizzylicious att kontra. Anton blir... vad heter det? Väl omhändertagare av Mattias som hittade Antoniomannen. Antoniomannen, han har ju, ja, det, vad heter det, Mölle där. Men då blir det andra hållet här nu istället. Svana då. Svana försöker hitta till Tannen till slut. Tannen kunde passa kanske till Dizzy, men försökte på skott själv. En kontringsmöjlighet. Nu är det bara några sekunder kvar. Händer nog inte så mycket mer i period nummer ett. Och vi har 1-0 till Svamp som just nu har pokalen i ena byxfickan. Det var ett snyggt styrningsmål. Inget fel på det. Gussan hade inte en chans att ta den. Den flög rakt upp i nättaket. Och ja, det här är 1-0. Och nu, just nu, så är det Svamp som har pokalen. Men vi har två perioder kvar, så 1-0 är ju ingen säker seger. Säker seger. Men ja, tufft. Det var ju lite dissig där ett tag och sen var det lite fram och tillbaka. Men sen som jag sa, det var, jag tror det var Anton där som först tappade pucken, skott och sen en jätteräddning av Kussan. Och sen kom han tillbaka och sen så skottstyrning. Man tappade lite markeringarna där, tror jag, i den situationen. Men nu ska vi se här. Svana och gänget, de försöker redan bara efter några sekunder i andra. Och det är köksvägen och det är Mr. Anton i vägen. Och det, ja, börjar känna igen den här skivan. Det känns lite raspig och hackig och hakar upp sig. Men det är en Mr. Anton som jag skulle nästan vilja sätta på en pedestal, och på den pedestalen står det kvällens spelare. Men vi får se. Kvällen kanske är ung, eller så är det godnatt. Två perioder kvar. Så ingenting är avgjort. Det står bara 1-0 till Svan på gänget. Dizzy försöker väl med någonting konstruktivt. Det blir inte så mycket. Vi ser här nu om de kan komma in. Nej, pucken försvinner ut och det blir en chans istället åt andra hållet där. Mattias till Antoniomannen som snurrar. Men ja, snurrar det ett varv för mycket. Det är Tanninen då. 3-2 här. Anton, kan han skjuta? Det gör han också. Och vem då står i vägen med plocken? Jo, Mr. Anton. Nummer 35. Han har bestämt att här släpper jag in max ett mål per match. Och det är det han har gjort än så länge. Ja, i den här matchen, eller vad säger jag, just det, den här matchen har han släppt in något, men jag ska inte jinxa. Jag har inte sagt någonting. Ska vi se här nu då. Jajken då skjuter också ett styrning som studsar lite så här märkligt, men hamnade i bakdelen av målet. Anton då snurrar bra där. Anton har, han har hittat och passat och skjutit och gjort väldigt bra. Jag måste säga att i Dizzylicious del eller lag så skulle jag nog sätta honom på den här pedestalen där det står kvällens spelare. Han har varit väldigt duktig. Ska vi se då, Antoniomannen då. Vad kan han hitta på? Han har också varit bra. Mattias Gamer. Alla har egentligen varit ganska bra, tycker jag. Och det är... Det jag tänkte säga, den där var väl lite goal interference, tror jag. Ska se.
Och in där i målvakten och sen eller? Ja. Annars hade det här varit en rejäl uppförsbacke för Disillicious och gänget att kravla sig upp eller ur eller vad det heter. Det här kanske blev en liten veckaklocka för gänget här nu att ja, kolla vad nära vi var det här 2-0 och där vill vi inte hamna, vi vill kvittera. Den situationen känns bra mycket tryggare. Nu var det som att åka tillbaka i tiden och se hur det kunde ha varit. Ja, skottförsök där utanför Anton då. Han blir av med pucken, Anton får tillbaka den bakom mål, farligt där. Där till Bracke som bara haspar iväg pucken på något så här. Jag är på semestermode ungefär. Skott och räddning av Kustan. Ja, nu är det Kustan som ser till att det här inte helt går åt pipan för Disillicious. För det har varit närmare 2-0 än 1-1. Nu är de där igen och håller på. Ska se vad Anton kan hitta på då. Som jag har höjt lite till skyarna. Anton och Bracksjö har väl faktiskt spelat riktigt bra där tillsammans. Men det är Jajken nu som tar tag i pucken. Håller i den. Får iväg den till någon. Kameramannen har somnat. Ska vi se, Svana då. Svana hittar till Tannin. Tannin är snabb som en iller. Var fick han fart ifrån? Han har checkat raketbränsle tror jag. Sen så skickar Mattias där pucken rakt ut. Det är Svampen som har åkt på en liten smäll där. Mår inte så bra just nu. Där ligger han. Tycker synd om sig själv. Fast så mycket synd tycker han inte om sig själv just nu. För att hans lag leder i matcher 2-0. Och leder den här matchen med 1-0. Och har är lite så att säga, snart framme till pokalen. Men det finns lite kvar av tid och allt möjligt. Vi ser här nu då. Anton, vad kan jag snurra runt? Ja, Tannen kan passa till Dizzy. Skjuter stolpen. Kanske lätt utsidan, men ändå. Det är en stolpe, den klingade. Det här kanske är någonting faktiskt som... Ja, vi ska se anfallet här först från Svampen och gänget. Se om det blir någonting. Anton får den. Anton åker... blir av med pucken ganska omgående, men ska vi se då, Bracksjö då. Bracksjö hittar till någon. Sen Antonio Mannen som kontrar, men blir av med pucken igen och sen är det Svampen som åker på en riktig rackabajsar. Nu är han skadad igen. Han var ju det alldeles nyss. Bracksjö Tanninen håller i den. Tanninen kanske håller i den lite för länge. Visste inte vad han skulle göra med pucken. Bra med den. Skott där, räddning. Miss Armstrong kanske inte. Ja, det var en lite överraskande skott. Ja, det var väl det jag skulle vilja säga så här. Att ibland så tycker jag att Tanninen ser inte upp till höger. Han har haft Dizzy där och kunnat passa till många gånger men har valt att skjuta istället. Och det har inte varit jättedåliga skott men kanske hade gjort ett bättre resultat att passa där. Vem vet. Det blir ju en sidledsförflyttning där för Miss Anton som har visat att han kan göra det också ganska bra. Så att, men vi har 1-0 efter två spelade perioder till Svamp och gänget hemma. Vilket gör att slutar det här resultatet så här. Så är det 3-0 i matcher och vi har då en segrare i Svamp och gänget sommarkuppen. Men Disillicious och Kussan i mål och allt vad det nu är. Tror jag vill ha någonting annat. Och de har ju nu en period kvar. I alla fall om de kvitterar så blir det ju förlängning. Men de måste kvittera först. Sen kan de ta ledningen. Vi får väl se. Nu startar i alla fall period nummer 3 i match. Nummer 3. 1-0 till Svamp och kompani. Och Melle bara... låter tiden gå här nu. Jag vet inte om han har problem med någonting för han bara rör sig. Han går in. Det verkar som att han har tappat kontrollen. Han
Han mår inte bra, tänkte jag säga, rent spelmässigt, och det märker Dizzy och gänget också. Jag tror han tappade kontakten. Han tappade kontakten och då vad heter det, slutar man ju spela. För alla spelare ska vara med. Japp, så är det. Vi fick en spelare i Anton där att göra att vi har en avbruten match. Vilket gör... Jag vet inte faktiskt där. Det brukar vara så. Nu är vi inne i tredje perioden. Man leder med 1-0, svamparna. Det kan vara så att man spelar två perioder utan att göra någonting. Jag släpper in ett mål då förstås. Och sen spelar man även då. Och sen fortsätter man då i tredje perioden som det skulle vara på riktigt. I och med att man i tredje perioden, sista minuten är ju som en riktig minut, vilket den inte är i period 1 och 2. Så det är väl det som är det mest logiska, vilket betyder att vi kommer ha två perioder som egentligen inte kommer göra någonting förutom att man ska få till ett mål där då. Så att det blir precis som det var innan en spelare tappade kontakten. Så det är väl bara att avvakta det. Ja, men så vi väntar på att det ska hända någonting, så är det ju som sagt var så att vi har 2-0 i matcher till Svamps favör. Tredje matchen blev ju avbruten här nu tack vare att en spelare tappade kontakten. Vi väntar nu på att nästa match ska väl gå in. Det är som sagt så här att för de som inte känner till det, när man spelar en match i NHL 24 så blir det att i period 1 och period 2 så rullar klockan från 0 till 20 i ungefär samma hastiga takt. Men i period 3 så blir det så att sista minuten, den blir ungefär som en riktig minut, går alltså då lite långsammare. Vilket gör att ja, man har ju en lite längre tid på sig när det är en minut kvar att försöka få till någonting. Och i det här fallet så står det ju nu 1-0 till Svamp och gänget. Och skulle man nu bestämma sig för att man spelar en period som den tredje perioden, ja, då tappar ju Dizzy då, kan man säga, om de nu jagar den här kvitteringen, den här långa minuten. Så att då brukar man spela en två perioder, bara låta tiden gå egentligen tills, och man släpper in ett mål från Dizzys sida, så att det blir exakt som resultatet var när matchen avbröts. Och den avbröts ju ungefär ganska precis i början av tredje perioden, så att man kör väl hela tredje perioden då som en normal match, vilket betyder att vi måste nu då få vänta på den här, vad ska vi kalla det för? Men nu bestämmer man sig faktiskt här, ser jag, att man orkar inte ta sig igenom. Dizzy och gänget orkar inte dra igenom hela matchen. Eller två perioder, det här som jag förklarade då, utan man kör istället första perioden som tredje perioden, vilket gör att man tappar ju lite den här favören i sista, men sista minuten då i tredje perioden, men det tyckte de att det var inte värt. Så att ja, vi spelar nu alltså match 3. Även om det kommer stå period 1 så är det här alltså period nummer 3.
Och det står 1-0, även om det står 0-0. Mycket att reda på så här sent en söndagkväll. Men så kan det vara ibland i den elektroniska världen. Helt plötsligt så försvinner folk till höger och vänster. Och det är inte så att de blir kidnappade av aliens eller andra märkliga saker. Utan det är internetet som inte alltid vill som man vill. Men som sagt var. Inte för att låta tjatig, men jag tjatar ändå. För det har jag fått betalt för, tänkte jag säga. Nu är det som sagt var 1-0 står det i matchen. Även om det står 0-0 till Svamp, bara så ni vet, i den här matchen. Och det här är alltså tredje perioden och inte första perioden. Hänger ni med? Bra. Då kör vi. Det är skott direkt här från Dizzylicious och gänget. Och det är räddning direkt. Och det är utvisning också direkt igen. Och det är inte så lyckat. Och där tror jag att spiken i kistan är ett faktum. Det var lite som om luften bara pös ut i Dizzylicious och gänget här nu när de tog den här utvisningen. Och istället så, för att det blir en utvisning, så gör man mål i Svampens läger. Och har nu alltså 2-0 i den här matchen. Och är nu väldigt nära sommarkuppen. Men då kommer Anton, min favorit skulle jag vilja säga, som jag i alla fall har tippat lite som Dizzys spelare för kvällen. Han tycker att, nej, vad är det du säger för någonting? Här har vi inte gett upp alls. Så nu har vi 2-1 till Svampen. Även om det står 1-1 så står det 2-1. Med ett mål från förra matchen som avbröts. Och i tredje perioden är vi inte första. Ska vi se då, Antonio Mannen då. Kan han göra någonting? Ja, Kussan står i vägen. Blir av med pucken där. Tannenen får den till slut. Tannenen hittar till Bracksjö som hittar till Svana. Svana kommer in där till Anton. Anton håller i den. Anton går in, snurrar. Ja, fanns ju inte plats för det. Och kontringsmöjlighet här nu istället. Det här kommer ju bli så här nu. Mattias, vad kan han göra? Den studsar. Studsade. Det var nästan så att den studsade på en Dizzy-spelare och kunde gå in i mål där. Men Kussan håller i den och lugnar ner spelet. Det kommer ju nu chanser här nu för Svamp och company. Dizzylicious måste ju göra allting framåt och då blir det kontringar bakåt. Det är bara så. Det blir ju mer öppet. Dizzylicious, han har käkat raketbränsle. Han går in hela vägen. Han snurrar med ryggen och allting. Och det var inte långt ifrån ett mål där. Men Svampen stod i vägen och lugnade ner spelet lite. Vilken fart Dizzy hade. Nu hittar Mattias Game idag. Kan han göra någonting? Jajamensan, han gör mål igen. I högra stolproten hittar han ett hål. Och Kussan måste kapitulera ännu en gång. Och vi har 3-1. Till Svamp i match nummer 3. Och jag vet, det står 2-1. Men som jag har förtjatat om ett tag innan, förra matchen blev ju avbruten efter 2 spelade perioder och då stod det 1-0. Så vi plussar på ett mål till Svamp och gänget. Så är det. Nog tjatat om det. Nära där att man kunde få till en reducering. Men Mr. Anton som jag kommer att nog rösta fram till kvällens spelare stod i vägen igen. Men det är Anton i andra laget, i Dizzy-laget där, som försöker sig på ett mål till. Men stod mycket folk i vägen. Nu är halva tredje avklarat nu, så nu är goda råd dyra. Tannenen då, vad kan han göra? Han tänkte lite för länge, blev av med pucken. Mattias då snurrar runt. Antoniomannen skjuter, Kussan räddar. Bra målvakter från båda hållen. Missa Anton har bara varit en lite vassare målis. Kanske också haft lite mera hjälp. Ja, det har han ju för sen inte, för att Dizzy och de har ju alltid vunnit skottstatistiken. Så att skotten har gått igenom. Inte så att försvararna har stått i vägen hela tiden. Vi ser Mattias då, till Antonio Mannen som skjuter, räddning, Kussan, skott igen. Och det är väl höger stolprote igen, typ, eller i alla fall på högersida som verkar vara Kussans svaga killesäl just nu. Och jag skulle nog säga att det här var spiken i kistan. Nu är Fyrjont
spelar ingen roll hur många tanter som sjunger. Den här matchen är över. Den här turneringen skulle jag vilja säga är över. Det har varit uppförsbacke nästan hela tiden för Dizzy, Licious och company. De har fått jaga varje period, varje match. Svamp och de har alltid haft en litet försprång. Nu har de ett väldigt långt försprång faktiskt. 4-1, så här långt har de inte haft i någon match. Första matchen slutade 2-1, andra 3-1 och nu står det 4-1. Inte slut ännu, men det känns lite som att hopplösheten tog över för Dizzylicious och det kändes redan där i början av tredje perioden här nu när det först blev avbrottet som kanske störde lite och sen när de tog utvisningen då, vilket gjorde att man utökade sin ledning utan att ens blev en utvisning, och nu är det lite gurgel, lite känslor. Ja, men det är ändå bra kämpat av båda lagen som tog sig till final en sen sommarkväll 2024. Men där Svampen och company drog, som det ser ut nu i alla fall, det längsta strået. Och för att sammanfatta lite kvällen så vi har haft två bra målvakter, men Mr. Arton i svamplägret har stuckit ut lite och gjort väldigt många fantastiska räddningar och många räddningar. Han har stått i vägen för det mesta. Han har i genomsnitt släppt in ett mål per match. Exakt, just nu ett mål per match. Och det är starkt i såna här målfattiga. Ja, nu står det ju i sig 4-1 i den här matchen, så målfattig kanske det inte var, men började med 2-1 och så vidare. Vi ska se här nu om man försöker här, Dizzy i alla fall. Jag tror att Svamp och gänget har nu slappnat av lite mer här nu, backa lite. De börjar fira säkert lite i förväg i skallarna här, att de har tagit sig ända fram, och snart kommer de att få bärga sommarkuppens pokal också. Det är 20 sekunder kvar. Och hade det nu varit en tredje period så hade den här minuten varit lite längre. Men man bestämde sig i Dizzys gäng att nej, vi orkar inte vänta, utan vi har en seger. Vi har vinnarna för 2024s sommarkupp. Lag Svamp får gratulera gänget så mycket. Där vi hade då Mr. Arton i mål, som jag skulle vilja rösta fram till kvällens spelare. Han tog det mesta. Vi har även Jajken som center tillsammans med Antonio Mannen och Mattias Gamer, och sen Svampen och Melle som backar, de tillsammans med lite andra lagmedlemmar som Matthews och de där också lyckades till slut att få hissa bucklan. Och ja, Det blev en ganska spännande tillställning, men sen var det lite som om luften gick ur Dizzylicious och gänget, och de hade någonting, kändes som att de tappade fotfäst och allt sånt där. Det var lite för mycket uppförsbacke, de fick hela tiden kämpa i motvind. Jag har inte förberett för några intervjuer tyvärr, så vi hoppar dem, så medlemmarna får gå ut med sina hundar istället och träffa sina fruar och flickvänner och barn och allting. Men så vad heter det, ja, jag Flacken och Vara tackar så mycket för att ni följde med ända hit. Och hoppas att vi ses snart igen nu när säsongen 24 är till sin ända.
Men vi ser väl fram emot en säsong 25, vad nu det innebär. Och hoppas att EA Sports har fixat till ett spel som kommer att gå till historien på ett positivt sätt. Men till dess så önskar jag er alla en god söndagskväll och fortsatt trevlig sensommar. Så förhoppningsvis ses och hörs vi någon mer gång i höst. Men ha det bra!